fotboll ska också spelas på plan, och det är de jävligt bra på också om jag ska välja, men det är lite väntat såklart att de pratar själva om att de vill vinna guld igen och sådär. Är man förvånad att de har den inställningen, eller är det liksom väntat att Malmö snackar på det sättet? Nej, inte så förväntat, inte så här förvånad på det sättet, för Malmö har alltid varit att de alltid har sagt att de ska vinna guldet, så de får liksom det självförtroende de vill ha och de får tro på sig själva liksom, allt cred åt dem på det sättet, men jag tror de har varit med så pass länge och de vet liksom hur fotbollen funkar, att det är inte så enkelt alltid, även man har alltid den bästa truppen eller mest pengar eller vad det är, utan fotboll ska också spelas på plan, och det är de jävligt bra på också om jag ska välja, men så vi får se hur det går. Jag tror att det är många bra lag som kommer utmana dem också.